Alla testcenter som jobbar i projektet arbetar utifrån den här processen. Där vi har 4 handledningsträffar, en valideringsmodul och en kompetensutvecklingsmodul. Och inom branschvalideringen så har vi då industriteknikbas, maskinsnickare, CNC-operatör, ytbehandlare och specialsnickare som är de testerna som vi jobbar med. Det beror ju på hur det ser ut i respektive företag. Man har ju lite lågsäsong och högsäsong på olika perioder. Men det brukar gå någon månad eller två mellan handledningsträffarna. Och vi har fått vid flera tillfällen köra typ handledningsträff 1 vid 2 separata tillfällen för att det kommer upp frågor som företaget behöver fundera vidare på. Vi kör i den takt som företaget orkar med.